Hej och välkomna. Idag är det lördag. Förutom fåglarna och jetplanen är det spöklikt tyst. Och helt vindstilla. Fartyg färdas, balanserande på horisonten, söderut mot nya äventyr. Kanske på väg från Roslagen till Ukraina, Svarta havet. För att byta varor. Eller vi kanske befinner oss i 1700-talet. Kanske ska till Kina. Ska till Kina och mellanlanda. I Indien för att lasta på narkotika som de ska byta mot kinesiskt krut. Det här fartyget verkar vara lite närmare den svenska kusten än normalt för ett fartyg i, säger man, linjetrafik eller? Ljuset kommer från öster. Jag tänkte på det här med Sverige som stormakt och sjönation. Ryssar, rosor, Roslagen, sjösamer. Jo, det är sant. Det finns sjösamer. Hur är det då med rospiggarnas rättigheter? Titta, Hugin och Munin. De är så lätt skrämda.
Hade de hittat någon mat här? Intresserade sig för här. Jag kan inte hitta något. Nu ser ni tydligt hur mycket mindre man ser av fartyget när man befinner sig nära horisonten. Hugin och Munin. Svensk sjöfart. Det är väl den svenska sjöfarten som har gjort oss till en stormakt. Jag tror att det första aktiebolaget bildades när en by gick samman för att bygga ett fartyg. Och det skrevs ett papper på ägandeförhållanden och ansvarsområden. Och jag tror att det kanske skedde här någonstans i Mälardalen. Det utesluter ju givetvis inte att exakt samma sak har hänt på någon annanstans på jorden historiskt. Eller på flera ställen. Varför skulle man inte ha gått ihop runt Medelhavet och bildat ett aktiebolag? Men på något sätt så verkar det som att ruserna var extra framgångsrika i sitt arbete. Kan det ha med moral att göra? Moral och vad man värdesätter i livet. Jag menar, om man ska vara framgångsrik i affärer så har man ju hört att man måste vara ganska kompromisslös och vad krävs egentligen om man ska vara framgångsrik i affärer?
Nu för tiden verkar det krävas att man ska vara ett jävla svin. Ska det behöva vara så? Tillgång till en telefon så kan ni ju titta vad det är för fartyg som befinner sig runt 5:30 vid söder om Åland. Jag tänkte upprepa hur det går till med svenskt bistånd. Man använder svenska staten för att identifiera ett land som u-land som behöver hjälp. Man ordnar möten med ledarna för den här staten. Man lovar att man ska bygga upp deras infrastruktur. Man ger alltså möjlighet för privata företag att etablera sig i det här u-landet. U-landet. Man pumpar in pengar via biståndsorganisationer som gör att den statsapparat som finns blir satt ur spel och korrumperad. Det är den svenska modellen. Övertagande av land. Nu hör vi att Sida har svårt att få ut sina biståndspengar. För bankerna är rädda att de ska bli utredda för korruption och pengatvätt. Vilket märkligt modus operandi. Och är det verkligen någonting att vara stolt över? Humanitär stormakt. En förevändning för övertagande av andra länder. Många västländer får nu lämna Afrika. I synnerhet Frankrike. Afrikanska stater skriver avtal med Ryssland och Kina. Ryssland och Kina menar att en stat inte ska lägga sig i andra staters inre angelägenheter. Är det inte så en humanitär stormakt egentligen borde uttrycka sig? SVT
exponerar de här kulturerna i sitt humorprogram, Herr Talman. I sitt humorprogram. Inte på Agenda eller på Aktuellt eller Rapport. Utan i sitt humorprogram. SVT exponerar Sveriges ruttenhet i sitt humorprogram. Det är alltså inte på riktigt. Fega, fattiga SVT. Vad ska det bli av er? Till och med doppingen flög förbi helt ljudlöst. Tack för att ni har tittat. Jag önskar er en trevlig avslutning på lördagskvällen. Hej då!